fretta, Lluís. Cap a Suècia, tu! D'això en diuen un carboner. Hauria estat una llàstima que aquesta experiència hagués caigut en l'oblit. 8, 9, 10, 11, 12. Però sí, recordo la parafernàlia de tot, d'arribar tots, els homes que no havien anat mai amb avió, les corredisses, els nervis. Exacte, el nord ens queda de mà dreta. Att åka i ett område där man förra veckan sköt 2. O sigui, això és el terra aquest que fan. Sí, sí. I l'aire passa per sota. Aquestes estufes, molt més efectives que les llars de foc, van ser dissenyades al segle XVIII per iniciativa del govern suec per fer front a la manca de llenya derivada de la producció massiva de carbó vegetal. Vi är på ett gammalt bruk nu som heter Korså bruk. Där, ett ställe man gjorde av med ofantliga mängder. I feien com uns creps amb unes paelles que devien ser de... Amb un mànec de fusta llarg. Però molt antigues, Arbós. Dubto que l'intercanvi s'hagués pogut produir avui en dia. Clar, 20 anys han passat moltes coses. Nej, kola gubbar. Kola gubbar. Det luktar. Vad fan, det var grymt senväxt eller någonting där eftersom det är så jävla... Diu que mai hem tingut una ocasió millor per oferir aquest regal com avui. Carboner. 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 Ja. Dando vueltas con esto. Al final, els Lluïsos tots dos cridaven molt l'atenció, tots dos són personatges absolutament diferents. Vid din brandeld är han from som ett lamm. Han bitt sig, riff sig en gång. Mumlar och viskar och smeker sig fram. Baggvise mild är hans sång. Men lyssna ej till sången. Värna ditt bröd. Tack så mycket. Väktare tills vakten du gjort. Kom och sjung om din ungdomssynd om du kan. Och en skål för din gossesjäl. Och när morgonens stjärnor blekna och dö, och där ångorna stelnar gris, och där dagningen skälver på myr och sjö, vi sova på doftande ris. Då sova vi alla på granrisstumt och drömma om bleka mö. Och snarka och vända oss manligt och lugnt medan